Hej allihopa och välkommen tillbaka till Star Fox Adventure, jag menar Starlink Battle of Atlas. Jag sitter här och kör min Arwing, jag är sjukt laddad för jag tycker det är så coolt spel. Det har så mycket potential, jag vet inte riktigt vad jag ska göra av mig själv. Vi har just förstört en boss här, vi fick tag på en core som vi verkligen behöver komma vidare. Pew pew pew! Jag är taggad! Och det känns jättekul, det är mycket dialoger jag har med. De pratar jättemycket med varandra, alla figurer. Vilket är kul i sig, men jag känner också att det är svårt att prata över ibland. Men det är okej, det också. Man kan variera sig. Jag ska försöka inte prata över dem hela tiden. Men jag tycker att det är så galet coolt spel det här. Jag är riktigt, riktigt taggad på att se vad de ska göra med det här. Och hoppas att de håller in så det inte blir alldeles för mycket upprepningar bara. Även om det är mycket jag kan utforska på planeterna, då tror jag det kan bli mycket liksom utforskande i det. Så man kan göra off-cam liksom. Men just nu så är jag bara taggad på att se lite grann vad man kan göra mer och såna grejer. Jag förstår inte riktigt vad de menar. Vi har ju ett inventory, så det var full inventory. Men jag ser ju inte mitt inventory någonstans. Så jag hoppas att de skulle komma med det, någon info till det någonstans. Men det har de inte gjort än. Men det bygger sig. Det blir coolt, yay. Och så sån här, jag älskar den här bostaden. Den är så sjukt skön. Yeah boy. Woo. En fel. Yeah. Wow. Okej. Är det här fiender? Jag ser en massa rädda bruttar! Ah! Wow! Thermal shock man! Oh snap! Thermal shock man! Drrrra! Drrrra! Yay! What you gonna do boy? What you gonna do boy? Nej, det är lugnt. Det är lugnt va? Kan vi sno någonting från dem här? Vi plundrar dem! Oh! Drillbit. Den rymdes tydligen. Varför rymdes inte de andra grejerna vi höll på med då? Jag förstår inte. Men det verkar som att det är så mycket vi plockar på så mer saker kan vi typ ha. Vad är det här? Analysis. The Nova may be more easily dislodged if targeted with cold weaponry. Ah! What? Oops! Whoops! Vad kan jag göra med här? Pick up heat corrupted. Okej, okay. Throw and drop. Men vad kan jag göra med den här då? Bara pick up. Pew! Okej, okay, det verkar man kanske kan plocka och ta med sig någonstans då. Och den där kanske kan förstöras, jag har ingen aning. Vi prövar! Det verkar vara värsta ingången typ. Du-du-du. Du-du-du. Pluck vault door. Oopsie daisy. Där har vi. Yeah. Hej, hej. Jag kommer bara få hälsa på. Danne vill säga hej. Hej till alla som vill vara med. Är det någon, kan man ta några grejer här? Det är lite konstigt att vara inomhus med ett skepp så här. Bara hallå. Kul grej. Ska bara ta lite grejer. Från de här ondingarna antar jag. Jag har hoppat in. Diddly-doo. Da-da-da. Zabba-doo-doo. Ska jag ta lite grejer? Vad är det här för mig? Okej. Okay. Ooh. New mob collection, crushing ammo. Ooh. All right. Jag har märkt att det finns mycket moddar man kan ha på grejer och saker och ting. Så kan jag gå in här och så gå in till ja för här då ser vi på vår Frostbarrage till exempel. Vi kollar på den och det var inte knappen jag tryckte på. Den knappen. Två nya weapon mods. Okej. Okay. Så nej, det var inte där jag ville gå. Jag är lite där. Och så vill jag mod weapon Y. Ah. Okej, okay, så här har jag ändå kan jag lägga något nytt. Nej, unequippable. Det kan bara vara på lila vapen. Okej. Okay. Men här då har jag den där energy efficiency. Men här är det längre range. Det kan vara bra på den där faktiskt. Så vi byter den. Så byter vi flamethrower. Där har vi ju. Just nu har vi XP earned. Åh, det är ganska trevlig. Vad har vi annars? Det XP earned har vi. Energy, fire, nej, för sen gillar jag healen. Okej, okay. Men vi får nöja oss där en stund, tycker jag. Det blir bra. Nu fick jag ändå en ny grej här bara för att gå in och loota. Det var ju fräckt. Hallå! Är det någon mer som vill slåss? Looking for a fight, bros! Au. Är det någon här som vill slåss? Inte kör den där? Nej. Pew! Ah, oh hey, hey, wow, okej, okay. Whoops, upp in i väggen, när du, boink, boink,
Yeah boy. Ursäkta. Oop. Nu du thermal shock man. Yeah. Right. Det är bra ut. Cyclops. Jag tog ner som det var ett uppdrag. Radium. Tack, tack. Ge mig den. Plocka upp den. Plocka upp. Nej. Får inte plocka upp den där. Ah, nu. Hej. Ett 5 av 5. Vad händer nu? Ingenting står det. Kanske det är bara det mesta. Åh, det är kanske det som är inventory full. För vi har, kan bara ha 5 av 5 sådana. Ah, okej, jag fattar. För det var någon en till grej som var... Jo, mycket. Det är mycket effekt. Wow, imps! Wow! Scorching ammo 1. Okej. En uppgradering på den kanske. Jag ska kolla. Jag går in i det igen. Mod weapons. Flamethrower. Okej, där. Först nu har vi den, ja. Var den vita? Crushing ammo, scorching ammo. Men det var hit. Det är den vi har. Den vi hade. Jag hittade en till sån. Nu förstår jag. Wow, hej kompisar. Nu förstår jag. Det här är fantastiskt kul. Yeah boy. Come on. Okej, vad är den här? Pick up cold canister. Throw. Hey. Okej, coolt. Jag förstår. Vi ska hit oss. Wow. Au. Wow. Jag bara ska. Wow, hej kompisar. Jag ska scanna en sån här kille. What's up, boy? Nothing like that on Cornaria. Nej, verkligen inte. Nej, men... Ja. Jag kan typ inte. Kan du stå stela tvärt? Partial scan complete. Tack. Scan more specimens to complete. Ja, men inte så viktigt. Oh, hej kompis. Är det en beacon? Är det en bra stow beacon? Stow? Okej. Okay. Så vad betyder det? Jag tog det bara. Hold talk. Ja, det är han. You're back. Hey, kompis. Offer deliver item tydligen. Extractor. Ja. Okej. Here's that core. Outstanding. Extracting the Nova should take just a moment. I'll need to arrange for a replacement. Huh? Oh, well, you have a captain to find, don't you? A captain that can make Nova no less. Ah. Your crew could use a local expert, and I'm not too shabby in a fight either. Ah. This isn't my crew, so you gotta ask them. Then it sounds like a sabbatical is in order. Ah. I'll meet you there. Just have to find that darn assistant. Ah, okej, kompis. Här var saker som jag kan sälja till honom tydligen. Grejen allt jag hittade. No shop to repair. Offer help. New mod collected. Okej. Okay. Jag bara fortsatte. Heading back now. Jag tar med mig den här. See you soon. Ah, nu förstår jag. Nej. Slippy. Slippy. Jag sitter och käkar. Det är galen Slippy. Yay. Jag tar med mig deras beacon. Jag snodde den. Woo. Kom igen, Levi. Inte coolt, man. Don't worry, he's our captain. Verkligen inte. Tror inte jag heller. Yeah, boy! Woo! I'm here. How do I transfer your fuel? Open your ship's computer. You should be able to launch the repair sequence from the Equinox screen. The Equinox screen. Okej, där. Restore spin drive? Ah, okej. Upgrade complete. Så vad det ska jag, vad det här, Warden Cipher. Okej. Okay. Nice. Ah. If we find any more goodies around here, maybe we can upgrade the Equinox even more. Until then, let's see if this works. All right. Jag tror på dig. Du kan fixa allting. Eller? This was a process. Det är mycket cutscenes. Jag gillar det. Vad ska man vara i början, tror jag. Det brukar alltid vara en.
Well, this isn't enough Nova to draw anyone's attention, that's for sure. Mm. But Mason's calculations are right. Should be just enough to get us airborne again. Ah. Or just enough to be blown to pieces. Sån där kille. Nej, säg nej. Not blown to pieces. Ah, det är coola gubbar verkligen. Wow. All right. We did it. Vi gjorde det. Så boss. Men så här, jag tror att man kan komma runt alla planeter, massa olika planeter och bara kunna hoppa in och äga. Nice. Oh. All right. Your flight engines are restored. Good luck in your search, Fox. Oh, tack. Not so fast. I've been thinking about what Mason said back there. We should work together. Something tells me we're gonna need more manpower, and same goes for you guys. Oh. So what do you say? Yeah. I think it's a great idea. Let's talk it over at the Equinox. Actually, once you're here, okay. I'd like to get a closer look at your ship myself. Jaså. Säger du det? Så hur är Art of Fly? Ooh. Ska jag bara köra? No way. Jag får bara köra utanför planeten själv. Oh, no way! Woohoo! Oh, yeah! Okej, det här var coolt. Det här var så galet coolt. Yay! Woo! Ah, oh, det var fräckt. Där är en planet. Där är en planet. Är det här liksom planeter som man bara... Wow! Ah, oh, no way. Så jag tror att man ska kunna fara runt i de här planeterna och bara, det är själva spelet. Det handlar bara om att fara runt i dem och bara hämta saker och göra uppdrag. Ah, så coolt. Så kan man utforska dem liksom hur mycket man vill och bara köra sin grej. Taggad. Ah, taggad kille. Woohoo! Boink, boink. Ah, oh, yeah. Shoot for the stars. Starlink database updated. Okay. Discovery. Ah, för att hitta den här grejen. Fräckt. Jag gillar. Jag gillar det, mannen. Alltså, det är snyggt där. Alltså, jag gillar det. I have waited Whoa! So long for this. Undrar om han är ond, den här. I foresaw this moment many years ago. Yes, so you did it. The wardens showed me, and now the gift appears. Oh no. The time has come to harvest Nova. Nej tack. Nova. When the Warden Gods departed so long ago, they took with them the secrets to Nova. All right. You must feed my legion. How about no? It's no trouble, but first, I'm gonna need to get back to my crew. Ah, precis. Your crew is lost. Nej, jag tror inte. Whoa! Show me how to make Nova. Åh, nej, inte någon gross mind control grej där. Åh, oh, nej. Åh. Oh. Okej. Okay. Så. Ooh. Thanks, Judge. Åh, det där var Judge. Jag tror Judge från utomjord. Okej, okay, ja, det är det. De hittar så mycket grejer och ting som händer. Man vet ingenting om sakerna än. Det är bara coolt. Åh, oh, Falco! Åh, oh, så coolt att se alla karaktärer. Det var sagt om det så många år. Wow! This Starlink tech is amazing! This will give us the edge we need to take down Wolf. Alright. Good luck. Let's rock and roll, boys. Yeah, man. Det här gör vi. Catch you later. attitude killen. Oh, hon som... Hon som vi räddade, ja. Let's talk to them first. This is the only intel I trust. The Legion's got a hierarchy. And orders gotta come from somewhere. Let's crack a few more open and see where that gets us. Ah. Diplomatic, but it could work. Ja, det är lätt. Helt rätt. Förstör lite robotar, ta ut deras cores och bara sen leta den sändare eller någonting. Perfekt. Superbra lösning på alla våra problem. Alltså, den här killen. Levi, come on.
säger nej. All right, fräckt. Ooh. Ooh. Vad betyder L? I need to show you something. All right. Open your ship's computer. My ship's computer. Okay, pile of skills. Each time you master a weapon or ship, you can come here to gain new abilities and advantages in combat. Okay. Men jag har två. Okay, så jag kan ta en av de här. De här är värd cost 1. Det här är cost 2 och det här är cost 3. Okej. Okay. Men de här måste vara först då. Det här verkar låsta. Okej, okay, så då får jag välja så här. Kost det här. Det här är riding the line. First grease season state in the fright. Okej, okay, det är plus 10 damage, kan jag säga den. Här är plus 10 energy. Jag vet inte vad energy riktigt är än. Wait, what? 100% damage. Fox charges his friend with a patch improving wingmates in... Okej. Han kan ta in en kompis som kommer in äga lite grann, all right. Här är ability charge. För att kan göra den bilden oftare, antar jag. Stay information. Always in team player. Fox inspires his crew dealing extra damage when nearby. Okej, okay, så när folk är nära så tar jag mer skada. All right. Jag tänkte pröva att köra kanske... The energy. Jag känner på mig att det kan vara bra att ha det. Så vi kör en sån. All right. Cost one upgrade. Jaha. Har jag inte en till? Nej, jag hade bara en skill. Jag är level 2. Okej, jag går till en level. Jag förstår. Så okej, okay, bra. All right. Perfekt. Nu har vi lite mer energi. Why not? ZL. Det var till vapnet här nu. Ny mod. Det har ju plus 10 range. Plus 10 XP. Oh, är det värt att ha det? Det är bra att ha i början kanske. Earned with this weapon. Kan vara värt att ha liksom bara för att ha... Jag gillar den här rangen alltså. Den är trevlig. Kan vara bra i början att ha lite extra... Vi tar lite extra tag. Den här har ingen... Kan inte ha någon där ens. Ja, det har båda fått XP extra i start. Det är bra start att ha mycket XP i början. Kan... Oh, skeppet kan också moddas. Där, var du den där? Plus 20 defense och 20% cold damage resistant. Med minus 20 heat damage resistant. Okej, okay, så den är bättre på frostplaneter till exempel. Men den är sämre på eldplaneter. Om man säger så. Jag vet inte om det finns någon den skillnaden. Men om det skulle vara en sån generell grej i alla fall. Okej, okay, collections, det var bara att de säger på gubbarna. Så det är intressant. That's good to know. Yeah. So like I was saying, hell. The imps on Kareed and the drakes that attack Shade are all Legion. So the Legion have to be connected to... No way! Capture. An interesting theory. But our research points to the fact that the Legion are not intelligent. Jag tror att vi ska få teamknappen. Someone's controlling them. Oh my god, vad fett! Åh, så coolt! Wow. Woo! You guys sound just like a prospector I know. That Haven old-timer was always on about the Legion hierarchy. Great. No way. När man tryckte på den knappen så blir det speed up med de här verkligen. Look, I saw the ones who took Saint Grand. They weren't robots. Oh my god, vad coolt. About that, we should hear it. Fine. If you guys want to talk to Eli, go ahead. All right, det var fräckt. Jag bryr mig inte om deras story. You sure that's not just when he's talking to you? Yeah, boy. So you do have a sense of humor. Oh yeah. Okej, okay, så det var en teamknapp där bredvid sin... kom igen, låt mig bara prata. Okej, okay. Jag förstår. Jag förstår. Tack, Racer. Okej, okay. Men bredvid gubben så har han som en symbol. Jag tryckte på den teamknappen som jag antar kommer laddas upp det som man kör. Och då körde den episka Star Fox-musiken igång. Och jag blev så glad, jag blev så nostalgi, allting var skrek i mig. Det var så sjukt med någon sorts remix på den. Här är någonting annat som jag vill in i. Innan jag använder någon sorts hyperdriftgrej. För det här verkar vara någonting annat. Om det är ett quest eller om det är någonting här i alla fall. För man kan hyperdriften gå mycket snabbare. Men jag vill se vad det här är för någonting. Eller är det någonting... Det känns som det bara närmar sig men samtidigt inte... Jag har ingen aning. Ja, det är ju här nu. Nu, här är någonting. Nu ska vi se här. Oh, hello. Easy pickings. Ow. Own the pieces and we'll collect whatever. Wait, what? I got it. Come on. Outlaws. Nu du. Woo! Okej. Okej, det är lugnt, det är lugnt. Nu du. Woo! Kan du typ... Okej, vart är de? Woo! Easy! Där har vi det.
retreat. Got nothing, bro. Får jag se den där grejen nu då? Sändaren. Den bara försvann. Var det bara deras trap typ? Där är den. Nu. Jag ska kolla på den. Nej, är det ingenting? Det var bara en sändare typ. Okej, okay. Ja. Good times. Hyperdrive, boy! Woo! Alright. Okej, okay, det är ganska mycket fortare. Men ändå. Woo! Incoming outlaw hyperspace trap. Åh, kom igen. Wow! Woo! Det här kan jag inte. Kan jag inte träffa det jag träffar dig i många som helst? Ja! Yeah! Okej, okay, jag fattar grejen där. Man trycker bakåt så här, då kommer jag tvärnita i alla fall, det är bra. Okej, nu gör du. Whoop. Yeah boy! Yeah boy! Whoop. Nej, det var inte rätt. Fel! Hitåt! Kom igen! Come on! Där har vi dig, jag såg dig knappt. Wow! Ja, det är ni som är träffade, inte jag. Så. Too bad bro! Där har vi han, det var easy. Easy pickings, boy! You'll see us again, stranger. Just you wait. Okay, sure. Capture their attention. Det är bra. Bra, gå på han som äger hela tiden. Ooh, det är någonting. Okay, hyperdrive. Det känns inte som det går så sjukt fort, alltså. Där är någonting däremot, sen ska vi gå till. Det är med att jag har den där allmänna bosen, typ. Incoming outlaw hyperspace trap. Whoop. Åh, kom igen! Wow! Wow, den här var hög level. Ja, men det är lugnt, det fixar vi. Okej, okay, det är lugnt. Wow! Okej. Okay. Wow! Okej, okay, kör. Åh, oh, nej! Nej! Keep fighting, attach a new ship. Men jag har ju... Jag har inget annat skepp. Jag har bara ett skepp. One ship's left. Vadå one ship left? Jag har inget annat skepp. Ska jag plocka bort den? Det är det som är grejen. Jaha. Den är nere. Så då ska jag plocka... Ska jag ta bort honom då? Kan jag... Eller vadå? Ah! Nu registrerar jag honom. Yeah boy! Mason! Okej, okay, men jag har inget skepp till han däremot. Ska jag bara sätta tillbaka samma skepp igen nu? I don't get it, man! Pröva. Okej, okay, sure. Attach new ship. Men vadå? Jag har inget annat skepp! Jag fattar. Yes. Fox är kung. Jag förstår. Ah, yeah. Det var lite kul ändå att ha en cutscene när man lägger in dem sådär. Det gillar jag faktiskt. Men jag har ingen annan skepp. Det står one ship left, men jag har ingen annan skepp. Jag har, det är den här jag har. I can't do it, man. Kan jag inte bara... Hur... Hide locked parts. Men locked, hur väljer den då? Link a ship. Jag kan inte köra det. Respawn orbit då antar jag. För jag har inget annat. Jag vet inte, jag kan inte byta det. Burn up! Men vadå, jag har inget annat skepp. Hur ska jag kunna göra det där då? Oh, kom in mitt i striden då. Okej. Okay. Okej. Okay. Okay. Oh, nu har vi den. Okej, det är lugnt. What's up? Looks like you're in trouble. Okej. Okay, det är lugnt. Woo! Lure Legion into my trap.
Nej. So long as you're here, I'll let you take a few pot shots at him. Oh. Whoa. Kan vi backa? Så, snyggt. Woo! Okej, okay, det är lugnt. Du, man har inte mycket HP i det här spelet, inser jag nu. Hopp. Okej, okay. Okej, okay, jag måste förbättra varandra skölden i så fall. Tror jag. Så, bort. Upp. Two barrel, man. Okej, okay, bakåt. Backa! Ah! Bah! Okej, okay, där har vi den. Backa. Åh, oh, kom igen. Woo! Okej, okay, det är lugnt. Oh, backa. Så, bra ja. Nu du. Woo! Right. Okej. Vart har vi dem? Där har vi dem. Så ja. Okej, okay, använd knappen. Ah, kom igen. Woo! Åh, oh, så. Nej, det är en kvar. Tusan, vart är du? Där är du. Nu du, come on. Yeah! Woo! Oh. Nothing like a good battle to get the blood pumping. Ja, eller hur? Tack för den. Jag får lägga på de här vapnen nu, för jag tog av dem, för jag försökte panikbyta skeppet där, men det gick inte så bra. Jag vet inte varför jag trodde det skulle funka. Even though you got a puny ship. Ja. Our ships are the same size. Math isn't your thing, is it? Feisty too. Yeah. I like it. Maybe we'll meet again. Ja, lätt. Det känns som en jättekul grej. Jättegärna. That guy's nothing but trouble. Var ska vi? You're lucky. Most outlaws only got one call. Ah. Shoot first, talk never. Talk man, never. This place is a freaking danger zone. It's Atlas, kid. Danger zone. Our space has all kinds all right. of caches and shipwrecks. Jag förstår det. And if it's worth picking over, it's worth fighting over. Yeah, man. Why else you think those drakes were after me? Indeed. We expeditions stay within our planetary gravity wells for a reason. Even the prospectors rarely see space Ooh. These days. Yeah. Even the eggheads got street smarts. Oh. It's the way we live. Hey, heaven. Himlen. Yeah. All right. So what do we have? I made it to Haven. Haven. Where am I headed? Just keep your eye out for an old refinery. Should be near a river. Woo! Okay, plocka upp den där. Varför inte? Copy that. Sure, ta den där bara. So Shade. Tackar. No offense, but you don't seem like someone Ooh. Who makes friends with well. Ah. Hey. I never said we were friends. Nej. Gud vad de pratar hela tiden, det är lugnt. De är vänner med folk. Det är okej. Jag vill plocka grejer. Saw too much of the world and stopped making sense of it, I guess. Always ranting about the world being secretly run by Krakna or whatever. Ah. One day he just packed it in and set up his own digs. All right, so you're there. Intressant. Everyone thought I was crazy. Well, jury's still out on that. Yeah. Jag vill ha en till strid så jag kan använda min Star Fox fleet attack. Så jag kan se den ordentligt. För vi prövade en gång bara med ren händelse så prövar den. Men alltså man kan alltså få väldigt lätt få stryk i rymden, för jag har ju bara ett skepp. Det stod bara, men byter det andra skeppet. Jag har ett till skepp registrerat, men jag har inget till skepp registrerat. Jag kan inte byta till det. Jag fattar inte. Det stod ingen knapp att byta så här. Så det är jättekonstigt. Kanske bara jag som är helt lost, eller uppenbarligen så är jag ju det. Hej kompis. Du var hur cool som helst. Okej, okay, så skannar den här. Hej kompis. Jag kollar på det lite grann. För att du var så otroligt cool. Partial scan complete. Ooh. Scan more specimens to complete the DNA profile. Wow. Ett område kanske. Okej. Okay. All right. Inventory is full. Ja, men det är lugnt. Vad är det här? Inventory is full. Här känns det som att det är någonting på gång. Vad ska jag göra här egentligen? Vad tror du den där mätaren är igen? Gud, det här spelar så bra ut, alltså, verkligen. Looks like a refinery to me. Ah! All right. Woo! Yeah, boy! Zoom. Hello! Hold the talk. Hold it right there. Hey, plant man. Move along before you make another mistake. Ah. Easy now. Ja, vi bara snackade igen. Shade sent me. Shade? Hmm.
meter never listened to a word I said. Jo, nu gjorde hon det. Doesn't surprise me. Look, I just got a couple of questions and I'll be out of your hair. Ska jag sticka ifrån? Here's the deal. I ain't in the business of being made a fool. Nej, det är lugnt. You want me to play along? You're gonna have to make it worth my while. Sure. Vad ska vi göra? Offer help. My refinery's been combing the area for minerals. But there's a couple of types we're still missing. You scare up a rare one for me. Maybe we talk. All right, sure. Dude, that's awesome. Another alien, bro, for the win. Another alien, bro. Friends are good. Information is better. Ja, visst. Det håller jag med om. Så det vet vi alla. Woo! Yeah, boy. Retrieve the rare mineral. Jag vill bara vara i strid. Boom! Yay! Woo! Yay! Size of your ship. Oh. Chip off a chunk and bring it on back. Är det den där grejen, antar jag? Rare mineral wine, okej. Okay. Var inte så rare med hitta den direkt. Wow! That's what I'm after. Wow! Hörrni? Nu! Yeah! Kom igen! Skydda mig allihopa! Det behövdes verkligen inte här. Yay! Då kommer jag äga det här bara för att äga. Oh, so nice! Woo! Det här var ju bäst! Yeah, boy! Bidi-bidi! Aw, det är det. Det där är så sjukt coolt. Det där vill man ha ut när det är ute i rymden och allting. Så kan man komma in och bara äga och bara vara bäst. Oh. Min hjärta för den där musiken. Det är så bra musik. Okej, okay, här. Hold the talk. Oh, förlåt. My bad. Deliver item. Varsågod. Yeah, boy! Vad händer nu? Uppgraderas den här. Jag fick XP alla bitar i alla fall. Det var bra. Allting levlas upp lite grann. Det såg att mer man levlar upp sina moddar, alltså grejs, så blir liksom alla, så blir skeppet bättre och piloten bättre. Okej. Okay. All right. Let's talk. You want to know about the underground? Självklart. Wanted beneath our boots, our feathered foes behind the masks. Ja. Something like that. I'm helping some friends locate their captain. He was captured. Whoever is controlling the Legion, we think they did it. Grax doesn't like to show his face. All right. So that's his name. Was he the punk who sent those drakes? Kanske. His eyes and ears. He wouldn't have come unless they spotted something real pretty. Seems you piqued his interest. Why don't you help us both out and see for yourself? Självklart. Kan vi göra. Deliver item. Kan vi sälja några grejer också? Kan vi göra tydligen. Sälj. Sälj bara. Det är bara sälja. Offer help. Download mission data. Okej. Tydligen. Coolt. Men vi gör så här. Vi har slutat den här episoden här, tror jag. Väldigt spännande spel. Sjukt kul att spela det. Nu har jag spelat in 2 episoder i rad, så nu kommer jag vilja se. Jag gör det innan jag lägger ut en episod, fast spelar jag in 1 eller 2 stycken. Bara för att se liksom vad ni känner och vad jag kan känna att det är som spännande. Liksom. Så jag kan uppleva lite mer också och se vad som finns i spelen. Skriv vad ni tycker ner om spelet i alla fall. Men jag ska fortsätta göra en serie av det här så får ni nog säga det. Jag är lite avundsjuk när jag sett andra online som fått alla andra de här coola skeppen. För jag har ju bara 1 skepp. Det skulle vara väldigt bra om jag hade fler. För då uppenbarligen så har man fler liv. Men jag har 1 liv. Och så har jag 1 extra skepp. Jag vet inte hur man byter det. Så irriterande. Min noddan är framme. Jag vet. Men det är kul i alla fall att spela spel. Jättehäftigt spel. Tack för att ni tittade. Hoppas det var en rolig episod. Nästa gång. Det är jag som Danne. Hej då!